3, 2, 1, start och gå! 45 sekunder. Djupt ner med blocket, ner med arslet. Ass to grass. Bra killar. Upp med blicken. Bra. Kom igen, bara ta ner bräck i svängen nu, kom igen. Tryck till på Anders. Bra boys. Härligt, kom igen. Tryck på Anders. Bra. Ner med blocket mot maskinen. Våga utmana i benen. Bra, mycket bra det här. Kör på. Härligt, kom igen. Bra, mycket bra djup. Härligt, kom igen. Härligt. Bra gubbar. Bra. Härligt. Vilken underbar bild. Titta upp.